Kalle. Tack, Kalle. Ja, då var det dags för lucköppning. Ingrid, välj en siffra nu mellan 1 och 9, är du snäll. Okej. Okay. Och har du tur nu så kan det bli en kryssning. Då tar jag lucka nummer 5, tack. Nummer 5? Mm. Då öppnar jag lucka nummer 5. Nej, tyvärr. Så blir det ingen kryssning. Det blir Mollycoddles new album. Inte. Mollycoddle. Jag hoppas du är nöjd ändå. Nej. Det är du inte. Jag förstår att du är besviken, men så är spelets regler. Tyvärr ja, så får vi... Spelets regler, säger du, men ja. Som programledare så hör det nästan till din skyldighet att dubbelkolla med mig. Ja, jag anser nog att jag gjorde det. Du vill ha? Om du väntar lite här nu så får kanske jag kan få förklara hur jag menar. Jag har åkt den ifrån Lidköping och hit. Mollycoddles new album. Ja, men så är ju reglerna. Hur kul är det?